allihopa och välkomna till en ny vlogg. Jag har pratat till en kamera exakt hela veckan, men jag har inte pratat med den här kameran, den här kanalen, på en hel vecka. Oj, oj, oj. Nu. Jag såg det på kanel. Det var inte bra. För det blev som att när jag kom med skeden närmare så kändes det, nu kommer den här smaka risgrynsgröt. Och så bara, nej, det var havregrynsgröt med apple pie smak. Det var det. Ska jag hälla i. Vad har hänt på senaste? Jo, jag har varit, golfsäsongen är igång. Nu börjar mitt andra jobb. Nu börjar golf-influencer-livet. Vilket är så jäkla, jäkla roligt. Alltså jag vill bara vara ute och resa och träffa golfmänniskor, för alltså det är så fruktansvärt kul. Så jag har ju varit då i Västerås, haft mitt egna träningsläger. Nu är vi äntligen här. Det är dags för mitt allra första träningsläger, Yo Golf Camp Västerås. Och vi befinner oss mitt i Sveriges golfdestination Västerås. Och Västerås och Västmanland finns det faktiskt 14 hela golfklubbar. Och med Västerås som utgångspunkt når du 261 greener inom 45 minuter. Så det kändes helt perfekt att vi just skulle ha första träningslägret här i Västerås och spela på Västerås och Torrtuna golfklubb. Ett golfträningsläger för 20 tjejer. Så vi har bara haft det supermysigt. Bott på Steve Hotel. Fredag till söndag. Tränat. Spelat. Alltså det var så. Vi har liksom planerat här i 5 månader. Och nu blev det äntligen av. Och att det blev så, det var ingenting som gick fel. Så nej. Otroligt var det. Sen så åkte vi kom hem söndag kväll och då kom vi hit, bara packade om på typ där 20 minuter. För sen åkte jag till föräldrarna, så där med natten för att ladda bilen samtidigt, för jag har ju en elbil nu. En Volkswagen. En ID4. Och sen så kom Johanna, min agent, där måndag morgon och så åkte vi till Helsingborg för... Ja, det är en tävling som går där om månaden. Och jag skulle då spela på banan innan och liksom göra reklam för hela eventet. Och alltså vi träffade så roliga människor. Alltså vi hängde med två göteborgskillar. Och alltså är det så att göteborgare är roligare än stockholmare? För i sådana fall måste jag typ flytta. Jag måste vara där. Usch. Ja, alltså, nej men det är helt sjukt. De var så extremt roliga och härliga och lättsamma och ja, så det är helt underbart. Så jag ska tillbaka dit om en månad och ska en mix då och bara hänga i den här bubblan. Det blir som festival fast golffestival. Så hänga med de här människorna i typ så 4 dagar. Det kommer bli hysteriskt. Men så fruktansvärt kul. Och sen direkt efter det åker jag till Lofoten till Norge. Och sen spelar golf. Där Elin Nylund ska producera materialet. Inte dåligt. Så det är det, jag är helt slut. Jag, och sen så liksom försöker man hitta annan typ av tvätttid och den är 07.00. Men det är vad det är. Det blir så bra, absolut inte chilla idag. Men relativt. Vi får se vad som hinns med. Men vi äter upp den också, så här vi sen. Jag har fått lite paket under veckan som gått. Alltså jag har samma tröja på. Men det här är den skönaste tröjan jag äger. Så ja. Jag har fått lite paket nu när jag var borta. Så här har vi från Nivea. Vi har en... Ska ni komma lite närmare kanske? Här har vi en... SPF 30 till kroppen.
Det är så jäkla nice. Soothes Sensitive Skin. Sen så har vi en After Sun. SPF 50. Väldigt bra om man har bränt sig. Den här var nog min sen innan. SPF 15. Oh, vi har en för 50 för ansiktet. For blemish prone skin does not clog pores. Så nice. Alltså jag har ju, nu har man SPF hela dagarna. Oavsett om man ska ut eller inte. Tänkte säga. Det är lite som primer. Den här är aldrig tidigare. Älskar. Också 50. För sun allergy protection. Och sen bästa av allt är ju de här SPF till läpparna. För alltså man vill inte bränna läpparna. För då kan man få blåsor. Och det vill vi inte ha. Så tack snälla Prof PR och Nivea for this. Så bra. Och de här lådorna är också så nice. Spara denna för att använda igen. Ja, den här. Absolutely. Vi har en paket från Jun Express Nordic. What is this? Det verkar vara något skal. Ja, ah, just det! Oh, gulligt. Jag har ju sån här. Alltså det här är så jäkla roligt att ha en sån här som man kan sätta fast överallt. Så, och det har jag typ 10 andra av. Så då byter vi skal. Och sätter på en sån. Ja. Den här känns som att den kommer skydda telefonen. Ah! Väldigt bra. Jag kommer aldrig få loss den här telefonen igen. Alltså ni ser. Den har liksom inte gått på helt och hållet. Den är på här nere. Fy, det blir helt anfall. Ska jag liksom stå på den? Mm. Eller är den i? Bara att jag kan inte justera. Jag kan inte justera volymknappen. Okej. Okay. Och den är helt böjd. I profil. Ser ni? Ont i händerna, men den kanske... Helt torr i armhålorna. Okej, okay. Vi går vidare till paketet från Glossgott. Oh my god. Det här är den nya, varför är det så? Det här är den nya ögonskyddspaletten från Glossgott. Så sjukt taggad på den. Det är inte så många paletter som jag är så taggad på, men den här... Ja, jag älskar deras borstar. Nu ska jag se. Let's get nude. Okej, okay. Jag hela sommaren, ska jag. Okay. Look at this. Oh, oj vad fin. Wow. Wow, wow. Nej men alltså den här kommer att använda så mycket. Tack snälla. Glossgons. Sen så har vi lite större paket. Och det är inredning och grejer. Så jag bestämde, jag var på, jag ville ha nya, nytt porslin. Så jag var och kollade och bara, okej, det är typ Matteus som är liksom det enda som känns kul. Så ja. Men allting fanns inte som jag ville ha. Det liksom, jag beställde och sen så var det slut i lager. Man bara, är det verkligen kul att göra så? Nej, för jag har liksom haft IKEA tallrikar och liksom det är inget fel. Oj. Det är inget fel med det, men jag känner att nu vill jag ha, lägga lite pengar på mitt porslin. Men ta vanliga tallrikar. Kom inte med för det tog slut. Oj. Jag bara får passa ur.
åka in och köpa det fysiskt. Bära hem. Alltså perfekta vanliga skålar. Så jäkla fina. Och sen det här är nog små handskakter. De är så fina. Oh my god. Fyra såna. Snyggt. Och de blir så fina tillsammans. Frukostarna nu blir liksom 8 gånger bättre. Sen det här är lite risky. Jag har beställt bestick online. Jag har andra och inte IKEA. Du måste slänga sig här. Scandi Living. Jag betalar allting själv. Okej, bestick ska verkligen liksom kännas rätt i handen. Ska vi se om den här gör det. Jo men det gör det. Oh, de här var så snygga. De var helt rätt. Det här känns svinbra. Lite tunga, men det är ju trevligt. Äta gröt. Äta glass med de här. Ja, det är helt perfekt. Det var den! Nu ska jag bara slänga skräp då. Det är inte så konstigt när det liksom ser ut så här i sitt hem. Men alltså jag känner bara att det har varit så jäkla mycket senaste veckan. Och jag bara, vad händer? Så jag skulle egentligen på liksom ett litet firande ikväll. Men jag bara så här, jag fixar inte det. Och jag hade bestämt mig Felicia. Och Felicia hade träffat för flera månader. Så jag känner att jag måste prioritera en sak. Och då prioriterar jag Felicia i det här fallet. Och att jag måste prioritera att komma ut, gå och träna. För det gör mig lycklig. Jag har inte tränat på en vecka. Och så måste jag få i ordning här i hemmet med tvätten och allt. Och den här jäkla kartongen som ligger här. Ja. Så jag ska göra lite proteinpannkakor. För nu jag börjar bli hungrig igen. Eller steka lite ägg. Det blir samma. Jag steker ägg på någon macka. Nej men alltså jag vet inte, jag har bara klump i magen. Förmodligen för att jag har haft för kul senaste veckan. Och idag är man hemma och inte gör någonting. Jätteirriterande. Man vill ju bara vara glad att vara hemma. Men jag måste komma ut. Jag drar till gymmet efter de här mackorna. Då går vi. Hoppas att det inte är mycket folk trots att det är röd dag. Då är det då sommargata här nu. Så trevligt. Nu har inte jag hunnit hänga här. Någonting sedan detta, men snart kanske.
och suga av blommor. Kommer när de är mycket gladare. De ser på städas. De har kläder och liksom här. Wow. Så tänkte jag göra en halloumi bulgur sallad. Om en och en halv timme ska jag träffa Felicia. Då har jag köpt Coops milda kebabsås. Den luktar inte alls som Schysst Käks milda kebabsås. Det blir gott. Det vet alls vad jag väntar mig. Weird. Smakar mer vitlök och yoghurt. Men ändå helt kul. Jag har så många avsnitt att kolla i kapp, liksom Robinson och Bachelorette och allt sånt där. Så nu, men gud, jättemånga avsnitt. Nu ska jag sminka mig. Det känns så nice att vara tillbaka liksom i min, alltså i ett bra ljus och liksom inte vara borta. Och det blir så jäkla trevligt. Om 2 veckor laddar ni, eller om 3 veckor laddar ner Tinder. Alltså när det blir juni, då laddas Tinder ner igen. Och ni bara, varför? Jo, oj, blek. Jag tänker att det känns lite för dåligt att vara liksom på Tinder. Eller vad man ska säga. Så därför har jag, eller var på båda. Så jag kommer sen när jag laddar ner Tinder ta bort Hinge. För då behöver jag inte vara där också. Och det känns väldigt, väldigt kul. Men liksom Johanna säger det bara, du har inte ens tid. Du ska inte gå in i förhållande. Jag bara, nej, exakt. Jag har inte tid för förhållande. Så jag ska bara leva mitt bästa liv som singel. Det är planen. Vi ska testa Glossgals nya palett sen. Vi ses när den, när det är dags för ögonen. Så går vi igenom nyanserna. Vi ser vad jag vill ha. Birthday suit börjar vi med. Och liksom det här är ju en palett. Alltså de här skuggorna. Glossgods har ju de bästa skuggorna. Alltså bland de bästa skuggorna på marknaden skulle jag säga. Så jag kommer älska den här. Jag hoppas att liksom att färgerna är tillräckligt varma, för det är det jag gillar på sommaren. Den här är lite kall. Jag går med Undressed. Och den tror jag är lite varmare. Ja. Borstarna är så mjuka. Jag använder typ bara min egna palett från Glossgods. Som jag gjorde för
Och när släppte jag den? Är det 4 år sedan? Det är så sjukt. Vad man hinner göra på så kort tid. Sunburn. Med en liten miniborsta. Den är lite pudrigare. Men lägger den liksom i ytterkanten. Väldigt mycket pudrare. Får verkligen skaka av. Och så tar vi den skuggan på locket med den här borsten. Get up. Oh my god, vad fint. Oh my god. Ja, nej. De bästa skimriga skuggorna på marknaden. Nice. Colourpop. Tänk så här, Colourpop också, men verkligen glossgas. Oh my god, vad fint. Oh, wow. Så, jag har då den här och sen ett par gråa kostymbyxor så jag ska ha någon varm jacka till. Så vi ses på Rörstrandsgatan. Atlasområdet.